Tjena, Kristoffer här från Bike i Trollhättan. Idag ska vi prata om den här jättetrevliga jackan som är Badlands Pro från Climb, den nya versionen som kom 2022. Vi ska dissekera den lite och se hur den är uppbyggd. Badlands Pro som sagt, nya versionen, jag tror det är typ den fjärde de har gjort i den här serien sedan starten. Inte Pro-variant dock, den heter ju bara Badlands, de tidigare versionerna. Men som sagt, det här är alltså en ny uppfriskande tappning på en närmast legendarisk modell. Bygger stenhårt på föregångarna. Det de har ändrat med den, kort och gott, är att den är lite mjukare nu tycker jag. Det är bättre komfort i den. Nytt formspråk också, ny design på den. Vilket har blivit ett lyft tycker jag. Den ser lite modernare ut i sin tappning. De har gjort lite små tweaks med placeringen av fickor och sådana där grejer. Väldigt trevlig på alla sätt och vis. Det här är ju närmast en legendarisk modell, framförallt för äventyrsåkare. Men det som är så bra med Badlands är att den är framtagen för äventyrsåkare, men också för landsväg. Den har all säkerhet du behöver för att känna dig trygg när du är ute på landsvägarna. Den har ventilationen som man är ute efter också. Jättemycket funktioner fullproppat i den här kort och gott. Så att den klarar av både äventyrsspåret om man gillar det och framförallt landsväg också om man prioriterar att köra den typen av åkning. För att börja någonstans i rätt ände så tänkte jag att vi ska prata lite om säkerheten i den här som jag bara touchar lite snabbt vid. Och Climb sparar inte på krutet med sina premiummodeller. Det här är ju flaggskeppet. De har ju A3an som är ännu lite vassare i det avseendet. Där har du AAA-godkänningen. Det här är en AA-godkänd jacka, vilket är jättebra. Framförallt när det är Gore-Tex och sådär så är det verkligen ett kvitto på att de har jobbat med allt vad materialval och konstruktion innebär på en sån här typ av produkt. Och det är för att de jobbar med väldigt bra material. För att bara börja någonstans, så om vi tar panelerna som sitter här över bröst och även över fickorna och på lite fler ställen, så ser man att det är en lite mer nätad konstruktion. Det är ett nytt material som de har börjat jobba med. Eller inte nytt, det är Cordura fortsatt, men en bättre version av Cordura. Heter 650D och det är ju alltså slitstyrkan i den som den siffran anger. Ju högre siffra desto bättre. 650 är jättebra, det är väldigt värmetåligt och väldigt slitstarkt som sagt. Så det ser vi på de ställena. Sen har man även, precis som på den gamla, fast i lite ny form så att säga, lagt på Superfabric-panelerna. Som är det absolut bästa materialet som finns på marknaden när det kommer till form av glidskydd. Det är de här gråa panelerna som finns på axlar och armbågar. Och det är som bekant de mest utsatta partierna om man ska vara med en MC-olycka. Därav att man har satt de här väldigt förstärkta och bra panelerna på de ställena. Och sen är det även ett bottenskydd i den som är en klassisk ripstop som sitter mellan de här panelerna. Och annat att man inte har så starkt som på de här partierna över hela jackan, det är för att då blir den lite för stel. Då tappar man rörligheten i den. Så det är väl avvägt komponerat med alla form av glidskydd i den. Om vi pratar vidare om impactskydden så är det exakt samma som på den gamla. Då är det D3O-skydd och det är D3O Aero-serien. De är väldigt luftiga, mycket hål i dem så de ska släppa ut värme och sådär. Och D3O är ju som bekant ett mjukt material. Det är det bästa du kan ha i form av säkerhetsskydd. Och de är mjuka och formbara men blir hårda vid ett hårt tryck. Och de hittar vi över axlar, armbågar och ryggen. Och det är väl tvåklassning på samtliga av dem. Sen har du även ett bröstskydd i den här som sitter på insidan. På varsin sida där då. Och det är ju ett lite enklare skydd och det är det nästan alltid på bröstskydd. Och det är av samma anledning som man inte kör det bästa glidskyddet över hela jackan. För att det blir lite för stelt helt enkelt. Men jättebra i vart fall, fullmunderat när det kommer till säkerheten. Jättebra glidskydd, jättebra impactskydd. Och så har du även ett njurbälte på den här. En funktion som många verkligen uppskattar. Det är ju både mot motorvibrationer. Men faktiskt så tycker jag att det som våra kunder uppskattar det mest för är komforten. För när du stänger njurbältet på den här jackan så blir den inte lika tung mot axlarna. Ganska mycket vikt i den här, den är ju fullmunderad med allt vad materialval innebär.
Och då när du stänger njurbältet så avlastar det som sagt axlarna. Den blir lite lättare mot kroppen, lättare att bära upp. Och det är jätteskönt om man är ute på en långtur att den inte blir lika tung och påfrestande som sagt. Om vi går vidare med funktionen på den här så måste vi börja med det mest elementära som är Gore-Tex Pro, alltså tre lagers laminerad Gore-Tex. Bästa membranet som finns på marknaden. Hittar vi i den här jackan. Det innebär det är att Gore-Texen sitter laminerad i yttertyget. Det här är något som har blivit extremt populärt inom MC-världen och många andra sektorer också, skidåkning och sådär. Och det är för att det är så otroligt bra om man kommer i en regnskur eller ett regnväder att det inte sugs upp i jackan som det gör om man har en dropliner eller en Z-liner. Utan därav då att Gore-Texen sitter i yttertyget. Det blir lite fuktigt om man kör i regn, mycket regn ska tilläggas då. Men torkar så snabbt så fort regnet är över och du får lite fartvind på det. Vilket gör att man slipper oroa sig för momentet som kan uppstå. Om man är ute på en långtur till exempel eller använder jackan dagligen. Säg om man pendlar till jobbet och det har varit regn och väder. Kan det bli ett problem att jackan måste hänga och droppa av om man har en Z-liner då. Det slipper du alltså med det här. Det är nästan bara att skaka av den så är den torr efteråt. Extremt bra grejer, väldigt funktionellt och behändigt att använda. Det är det första som jag tänkte gå igenom. Vidare så är det ventilationen som jag vill toucha vid. Och det har ju varit för er som känner till Climb och deras varumärke så är det lite av deras signum. De spar verkligen inte på krutet när det kommer till ventilation, framförallt på Badlands-serien. Och här har de faktiskt inte förändrat speciellt mycket från föregångaren. Utan det är fortsatt 12 ventilationsfickor, alltså fullmunderat, så att du får väldigt bra luftgenomströmning. Tänkte jag skulle visa vart de ventilationsfickorna sitter. Och vi kör på ena sidan här, börjar med den som är närmast mittendragkedjan. Som går här, stor och fin. Som är ett insläpp över magen, då givetvis. Vidare har vi den här som sitter lite högre upp. Som är tänkt att gå in mot armhålan och kyla där. Sen har du även över bicep, som du kan öppna. Där. Och ett insläpp här nere över ärmen som är dubbelfattat. Du kan antingen öppna den så här. Då vidgar du hela muddens omkrets. Du får ett luftinsläpp så. Om man inte tycker om det kan du köra vice versa. Och fortfarande få luftinsläppet men behålla omkretsen på mudden. Sen har du, lite svårt att visa i videon, men på tricep som du kan öppna upp för att få naturlig luftgenomströmning på armen. Och även ett utsläpp över ryggen för att på så sätt få den naturliga aerodynamiken som man vill åt med luftströmmarna och ventilationen. Det är extremt bra ventilation i den, så väldigt bra för åkarna som vill köra när det är lite varmt ute. Och även om man kör i äventyrsspåret och blir varm av sig, så släpper det också ut fukten på ett ännu bättre sätt. Och när vi nu pratar om laminat och ventilation så vill jag också bara passa på att nämna att det är en stor fördel när det kommer till ventilationsbiten med just laminat. För det som blir, det är att i och med att laminatet sitter i yttertyget, alltså membranet vill jag säga då, så delar du ju också på det när du öppnar en ventilationsdragkedja. Har du en Z-liner, då sitter ju den bakom ventilationsdragkedjan. Och det är också bra, ska jag tillägga, det är inget fel med det på något annat sätt. Men det här blir betydligt bättre. Och det är såklart naturligt att om du öppnar här så får du luftströmmen rakt in mot huden. Och det kyler mycket bättre än om luften strömmar in och fastnar vid membranet som är bakom. Det får också en kylande effekt, det kyler membranet och på så sätt sänker temperaturen på jackan. Men du får egentligen ingen luftströmning mot kroppen. Och det är en stor differens och en stor fördel med alla laminatmodeller. För att fullfölja lite också på det temat med ventilation så att inte det missas att sägas, så är det väldigt viktigt att då också komma ihåg att det blir också vice versa, att när man kommer i ett regnväder så är det väldigt viktigt att man stänger ventilationsdragkedjorna och de ska in hela vägen. Det är som ett litet garage här där dragaren ska puttas upp så att den på så sätt inte riskerar att det ska bli något någon naturlig öppning och ett läckage av den anledningen. Det är viktigt att känna till. Och kan även visa det här. En detalj som de har haft på många modeller. Och har på många modeller fortsatt. Det är att du kan fälla upp här. Så att du får ett slag på jackan. Du får de riktigt varma dagarna. Gör du så bara. Och tillika så flippar upp den. Få
får du en luftströmning in över halsen, om det är riktigt varmt som sagt. De har även på huvuddragkedjan dubbla dragare, så du kan öppna nerifrån upp. Och det verkar i flera avseenden. Det här är ju en äventyrsmodell, så den är lite längre i designen än vad många rena touringjackor är. Och det är för att den ska vara bra i längden om du står på pinnarna och kör mycket, som man gärna gör när det är äventyrsorienterad åkning. Och det kan innebära att när du sitter ner till Norsjö landsväg så kan jackan komma lite högt upp för att den är ganska lång från hals och ner till magen. Då kan man dela på dragkedjan här nere. Och på så sätt glider jackan isär, landar finare och att man inte riskerar att den kommer för högt upp i halsen och trycker mot adamsäpplet eller något sånt där som kan vara lite obehagligt annars. Och såklart då för ventilationen, om det är riktigt varmt så kan du dra upp den högt så att du får luftinsläppet rakt över magen också. Om vi pratar lite om designen på Balance Pro så är den ju supersnygg tycker jag. Och jag gillar verkligen att Climb vågar experimentera med färgval. Det är ju som ni som känner till många av märkena i den här branschen som gillar att jobba med svart färg. Och det är jättebra om man tänker på lång sikt att det ska hålla sig snyggt. Inte lika sårbart när det kommer till fläckar och sådär. Så det är ju en fördel med den svarta färgen. Men det som är bra med lite ljusare färger, inte nog med att det är väldigt snyggt då som sagt, det är att det blir inte lika varmt när man är ute. Om man hamnar exempelvis i en bilkö eller dylikt på en varm sommardag, så är man väldigt glad om man har någonting annat än svart. För svart absorberar ju som bekant solljus. Så det blir stor skillnad faktiskt om man hamnar i ett sånt scenario och ha en ljusare färg på jackan, blir inte alls lika påfrestande och håller ner temperaturen ganska rejält faktiskt när man är ute på vägarna. Och sen är det ju även bra för synlighetens skull. Och det är någonting som jag är en stor förespråkare av. Jag tycker om att märkena i vart fall erbjuder att man kan få en ljusare färg om man prioriterar det, att man vill ha bra synlighet ute i trafiken. Så det är kul med Climb, den finns i massa olika färger, ni hittar alla dem i vår webbshop. Länk finns i beskrivningen in under. Och någonting de jobbar mycket med också, det är reflexer. Vi ser här att de har en reflex över axeln som går här. Men framförallt så jobbar de med reflexer på ryggen. Och det är svårt att visa i videon, men det går en stor reflexpanel över skuldrarna här och tillika så på baksida arm. Och det är ingen slump att Climb har satt det där. Det har man jobbat med för att få fram så bra som möjligt i ett trafiksäkerhetsperspektiv. Det är för att om man kör ute och det är mörkt så ska en bil som kommer upp bakifrån snabbt kunna uppfatta med strålkastarna att det just är en motorcykel man har framför sig och inte någonting annat. Och det är därför panelerna sitter så att ögat snabbt ska fånga att det är siluetten av en överkropp. Så det är bra att Climb har jobbat med det och tagit fram det på ett bra sätt. Vidare på designspåret så kan jag också säga att de numera har två remmar över ärmarna. Tidigare var det bara en, så det är en uppgradering. Och det är jättebra, för Climb är som bekant skalplagg. I vart fall Badlandsen. Det finns några få enstaka modeller där det också ingår ett värmefoder. Men i regel så jobbar Climb med skalmodeller som sagt. Och det är jättebra, det är många av våra kunder som gillar det. Och har du en bra fleecetröja eller en dunjacka i garderoben sen innan, kommer det väl till pass i kombination med en Badlandsjacka. När det är lite kyligare ute, tidig vår, sen höst, säg, så kan ju det vara bra att kunna bygga värmen därifrån. Och anledningen till att man har de här remmarna då, det är för att när man gör storleksvalet på den här, ska man absolut ha i beaktning att man kommer vilja bygga lite lager på lager under. Om man vill ha en lång säsong ska tilläggas. Kör man bara när det är varmt så är inte det någon faktor. Då har du kanske bara ett tunt fuktavvisande underställ under. Men tar man en storlek så att man ska få plats med lite annat under också, då är de här remmarna jättebra, för sen när det blir varmt och fint väder då kan du surra dem desto hårdare så att skydden kommer på plats där man vill ha dem, så de inte riskerar att halka omkring. Det ser vi här över armarna som sagt, sitter även på byxorna en stor rem på baksida lår så att du kan tajta åt den så att knäskyddet kommer på plats. Så det är någonting som är jättebra. Vidare också kan jag säga att de har uppgraderat på designspåret att den här kragen numera är ännu lite mjukare än den var innan. Det var egentligen inget problem med den gamla jackan. Jag har inte hört en enda kund som har klagat på att den kragen var vass på något sätt. Men bara en liten uppgradering som de har lagt till. Någonting som många däremot tyckte var ett litet minus med den gamla, det var muddarna till ärmarna. För där var det bara textil hela vägen ner. Och den var ganska vass den kanten. Inget problem om man har MC-handskar såklart, men
kunde vara lite obekvämt i av- och påtagningsprocessen. För nu har man istället adderat en skinnpanel längst ner. Och det är ju för att på så sätt få det ännu lite bekvämare och höja komfortkänslan över lagren som sagt. Så det är bra justeringar de har lagt till. De har även en dragsko här uppe i nacken så du kan tajta om det är kallt ute. Och lite kuriosa här är att den dragskon har samma form som Idaho, delstaten där Klein kommer ifrån. Det är ju en pytteliten så här nördig detalj men som jag ändå tycker är lite kul att lyfta. Ja, lite så bara extra kuriosa som sagt. Men de lägger mycket energi och tanke vid designen på den så att den ska vara så mjuk och komfortabel som möjligt. Så att den klarar både äventyrsspåret och framförallt landsväg också som sagt. Nästa del av detalj som jag bara skulle vilja nämna är fickorna. För det är något som Climb alltid har varit väldigt duktiga på att implementera i sina modeller. Det finns mycket fickor på den här. De är stora här till att börja med. Och de kan jag säga direkt, de är inte vattentäta faktiskt de här fickorna. Det är bra att känna till. Så har du något som är ömtåligt, mobiltelefoner idag klarar ju ofta vatten men kan ju vara skönt att inte riskera något, då ska man hellre lägga dem i innerfickan. Framförallt den här, den är helt förseglad och helt vattentät. Men två stora fickor här som sagt, sen har du även de här som är ventilationsfickorna men de funkar som vanliga förvaringsfickor också om man önskar det. Sen har du lite högre upp här som är en ren förvaringsficka, sitter väldigt så diskreta och fina. Sen har du även den här fickan, den satt ju förr på höger arm tror jag det var. Tanken med den är att man ska ha en GPS-puck i den. Eller sån här SOS-signalerare. Ingenting som är jättevanligt i Sverige men jag vet ligen, desto vanligare i USA som Climb kommer ifrån. Den har de i vart fall flyttat nu så att den är här på bröstet istället. Och det var för att den var väldigt svår att komma åt när den var på ärmen här, väldigt svår att kunna nyttja. Den sitter här numera. Sen har de mycket fickor invändigt och många dolda fickor. Sitter med lite diskreta dragkedjor här på insidan. Sen har de en ficka som är väldigt dold och den sitter faktiskt bakom ryggskyddet. Och tanken med den är om man ute åker, det är ju återigen mer för de amerikanska kunderna. Om man ute åker över gränserna, kanske lite söderut mot Central- och Sydamerika. Där rånrisken kan vara en annan faktor än vad vi är vana med i Skandinavien. Då är tanken att man ska kunna gömma sitt pass och lite fickpengar och så. Sådana väldigt viktiga värdehandlingar på ett tryggt och bra ställe. Bara bra att känna till, om man skulle vilja nyttja den så finns den bakom ryggskyddet som sagt. Det finns även en ficka här bak i ryggen som är till för att vara kompatibel med en waterbag. Och då kan man dra en slang så att den kommer ut på framsidan så att man lätt kan ha den nära till hands. Väldigt populärt på en äventyrsåkare idag, återigen. Så att man får bra... om man behöver lite vatten, om man kör aktivt och svettas mycket och sådär. Så det är bra, de tänker på mycket sådana små grejer och lämnar ingenting åt slumpen utan är väldigt väl genomtänkt med allt vad fickor innebär. För att beröra passformen lite så tänkte jag att jag skulle visa hur en storlek medium sitter på mig. Jag är 1,82 och väger ungefär 70 kilo. Och nu har jag faktiskt gjort så att jag har tagit på mig Climbs Maverick-jacka under som är ett perfekt lager nummer 2 för de lite kyligare dagarna. Här ser vi även njurbältet, hur det ter sig när man knäpper det. Och som sagt, avlastar verkligen mina axlar när man knäpper det. Så det är bra funktion där. Nu ska jag knäppa jackan så ska ni få se hur den sitter på mig. Så. Som sagt, det här är en storlek medium. Den sitter jättebra så som jag har den nu. Jag ska ärligt säga, jag tror att jag absolut skulle kunna ha en storlek small på den här. Den här passformen är väldigt amerikansk, så den är lite större än vad vi är vana. Det är faktiskt det vanligaste när våra kunder kommer hit, att man tar antingen den storleken man vanligtvis har, eller till och med går ner en storlek. Extremt ovanligt att man tar en storlek större. Så här sitter den på mig som sagt. Och här ser du även det som jag berörde lite, att de har lagt till en panel över skulderna. Så att man ska få bättre rörelse med armarna så att det inte stramar över skulderna. Väldigt goda att få sig på alla sätt och vis. Det är som bekant med en trelagersmodell att de är lite stela i början. Det är nästan som ett skinnställ. Man måste knäcka in det lite. Blir mycket mjukare med tiden. När man har fått lite mil och värme och fukt på den så kommer den bli lättare och mjukare och allt sånt. Cool grej också som Climb har adderat med den här kontra föregångarna, det är att den numera också finns i tålstorlek, alltså lång storlek.
Då är den ungefär 5 cm längre över torson och 5 cm längre i ärmarna. Vi har nog bara haft ett par kunder under hela säsongen 2022 som har behövt det. De är väldigt stora och rejäla och bra armlängd som sagt redan från början. Men är man en sån kund som behöver lite extra armlängd så har de som sagt adderat det så att det finns tillgängligt. För att summera den här nyaste versionen av Balance Pro så är det ju som vanligt med Climb en premiummodell av rang. De har tänkt på rubbet med den här verkligen. Den har otroligt mycket funktionalitet. Materialvalen i crème de la crème. Det är en toppmodell som sagt, och det har vi gått igenom nu med all ventilation. Det går Gore-Tex Pro, mycket säkerhet i den. Och allt det förpackas i en väldigt snygg design också tycker jag, vilket är ett lyft. Och något som är coolt med Climb, det är lite små detaljer så där. Att på Superfabric-panelerna så står det Climb ingraverat här. Går knappt att se om man inte liksom letar efter det. Och ett stort K här över. På armbågspanelen. Lite små nästan nördiga detaljer sådär, men som jag ändå tycker lyfter helhetsintrycket på den. Det säger ändå lite om att de verkligen vill ha top of the line grejer ute på marknaden med sina värstingprodukter. De lämnar också livstidsgaranti på alla deras plagg och det är väldigt gentilt. Många frågar vad det innebär i praktiken och Climb själva säger att det är livstidsgaranti på plaggets livslängd. Och det innebär det är att Climb förbehåller sig såklart rätten att kunna neka en garanti. Bara för att ta ett extremt exempel, om du har kört 100 000 mil med jackan och aldrig tvättat den, kört mycket grus och det är grus i dragkedjan och dragkedjan spricker, då är det självklart inte en garantigrej. Men jag jobbar själv som reklamationsansvarig här och haft kontakt med dem i reklamationsärenden tidigare. Och min bedömning är att Climb är väldigt snälla och väldigt bra att göra med. Och den innefattar egentligen allt den här garantin, det är dragkedjor, det är läckage, det är rubbet. Tar man bara hand om sina kläder så är de väldigt snälla och kollar egentligen inte på kvittot utan kollar bara på normalslitaget på jackan. Är det här en defekt eller ett garantiärende som har uppkommit av ett fabrikationsfel eller är det så att det är självförvållat? Och de är som sagt väldigt bra att göra med tycker jag. Och det är också ett styrkebesked från Climb att man vågar lämna en sån garanti. Det är ju ett kvitto på att man är självsäkra i att deras kvalitet håller vad det lovar. Så när man gör ett sånt här köp så är det för många år framöver. Man kan känna sig trygg med att det kommer att leverera när man är ute och vädret erbjuder vad den kan tänkas vara med lite tuffare väder och sådär. Jag är jätteförtjust i den här. Jag tycker det är ett lyft också från föregångaren att den är lite mjukare. De har adderat som jag visade i passformen där att med panelen här över. Man ska få lite bättre range of motion över axlarna, vilket är ett bra lyft som sagt. Det var det vi hade att säga om den här jättetrevliga jackan. Skriv gärna en kommentar med vad era intryck är av den. Och har ni frågor eller funderingar så är det bara att ni gör av er till oss. Hjälper vi jättegärna till. Vi har ju mycket Climb på lager hemma och älskar att jobba med det här varumärket. Vi tycker att deras kläder är verkligen bra grejer. Och våra kunder är jättenöjda med det. Tyckte ni att den här videon var bra får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att prenumerera så missar ni inte när det kommer nya videos på vår YouTube-kanal. Stort tack, ha det gott, på återseende.